Välkomna dig till Söndagspodden! Hej, vad kul att just du lyssnar på Söndagspodden säsong 2. Vi som pratar är ett gift par som heter Thomas och Mia. Välkommen att följa med oss på en vandring genom världens mest spridda bok, Bibeln. Berättelsen om när Josua läser lagen för folket hittar du i Josua boks åttonde kapitel. Detta är vad som hände. Josua byggde ett altare åt Herren Israels gud, på berget Eval, så som Mose hade befallt israeliterna, och enligt de instruktioner som finns i Mose lagbok. Ett altare av stenar som varken var tillhuggna eller bearbetade med verktyg av järn. De offrade där brännoffer och gemenskapsoffer till Herren, och Josua ristade inför israeliterna in i stenarna en avskrift av den lag som Mose hade skrivit. Allt folket i Israel tillsammans med de äldste, ledarna och domarna och även främlingarna stod på båda sidor om Herrens förbundsark inför dess bärare, de levitiska prästerna. Den ena hälften vände sig mot berget Gerishim och den andra mot Eval. Allt gjordes enligt de befallningar som Herren tjänare Mose långt tidigare hade gett dem för tillfällen då Israel skulle välsignas. Josua läste sedan upp hela lagen för folket med välsignelser och förbannelser. Allt det som Mose hade skrivit i lagboken. Varje befallning som Mose hade gett läste Josua upp inför hela den israelitiska församlingen, inklusive kvinnor och barn och de främlingar som bodde bland dem. I dagens text så blir det tydligt att efterlevnaden av Guds ord var oerhört viktigt för Josua. Nu kanske du tänker att det står i Mose lag och inte hela skriften. Men då får vi komma ihåg att de fem Moseböckerna var den enda skrift som fanns vid denna tidpunkt. Resten av bibeln var ju ännu inte nerskriven. Lagboken eller Torah, Guds instruktioner, det vill säga de fem Moseböckerna, det var hela skriften. Josua gör nu om samma övning som Mose gjorde strax före sin död, som du kan höra om i avsnitt 102 av söndagspodden. Det handlar om att hålla Guds instruktioner levande i sitt medvetande. För dessa instruktioner är avgörande för folkets väl och ve. Och nu ännu mycket mer så, när det lever i en pågående konfrontation med det omgivande folken. Och detta är på både liv och död. Det tycks vara ett vanligt mönster att svårigheter och prövningar testar vår grund och tro. Och Ur prövningen växer det fram något starkt som inte tycks ha lika lätt för att vaskas fram när allt går vår väg. Det tycks som att så länge allt går bra vaggas vi lätt in i en falsk föreställning om att, att det skulle ha med vår egen förträfflighet att göra. Det är därför förståeligt att Josua behöver påminna folket. Om vi ser på Israels historia så ser vi om och om igen hur avfall typiskt kommer efter en lång tid av att det gått väl, med välstånd, lugn och ro. Jag tänker att det är nog inte så stor skillnad på Israels folk och församlingen idag. Vi har samma tendenser. Det tycks vara en del av människans fallna natur. När allt går bra känner vi oss inte lika desperat beroende av Gud. Då smyger det sig lätt in kompromisser och vi börjar vilja anpassa Guds instruktioner efter eget tycke och smak. Vi kastar oss inte längre på Gud i samma utsträckning. Vi söker inte på samma sätt i hans ord. Jag tror att det är mot denna bakgrund som vi ska förstå det Jesubror Jakob skriver i det första kapitlet av sitt brev. Citat. Var glada mina syskon när ni får gå igenom olika slags prövningar. Ni vet ju att om ni håller fast vid er tro i prövningen så blir ni uthålliga. Och uthålligheten för med sig fullkomlighet i det ni gör så att ni blir fullkomliga och utan brist." Slut, Vi hittar även samma ton hos Paulus i första Korintierbrevet 12. där han talar om de prövningar som han går igenom, där han säger citat. Men för att jag inte ska bli högfärdig för dessa uppenbarelsers skull har jag fått en tagg som sticker mig. Det är en ängel från Satan som slår mig för att jag inte ska bli högfärdig." Slut citat. Paulus kämpar tydligt med sina svårigheter. En tagg som sticker honom. Och den håller honom ständigt medveten om sitt totala beroende av Gud. I sig själv vill han bli av med taggen, men den är ändå kvar. Och Paulus skriver vidare vilken effekt detta har på honom. Citat. Tre gånger har jag bett till Herren att den ska lämna mig i fred, Men Herren har svarat mig. Min nåd är allt du behöver. I svagheten fullkomlas nämligen kraften. Därför vill jag hellre skryta över min svaghet. För att Kristus kraft ska bo i mig. Jag är därför glad över svagheten, över förlämpningar, lidanden, förföljelser och svårigheter för Kristi skull. För när jag är svag, då är jag stark." Slutcitat. Det är ingen tillfällighet att genom historien har förföljelser aldrig kunnat stoppa väckelser. Utan tvärtom så tycks det som att det snarare förstärker väckelser. Kanske beror det på att när kostnaden att följa Jesus blir hög så föder det en helöverlåtenhet och inte en ljummenhet och kompromisser. Jag vill vara helöverlåten och fast besluten att följa Jesus och hans instruktioner redan idag. För som Jakob skrev, om ni håller fast vid er tro i prövningarna så blir ni uthålliga. Kraften kommer alltså av att hålla fast vid tron igenom prövningarna. Och för att kunna hålla fast vid tron och inte falla av när prövningarna kommer, behöver jag redan idag vara fast förankrad i Jesus och hans ord. Ju mer jag borrar mig in i honom och hans ord, desto stabilare står jag när det stormar. Jag är övertygad om att vi nu går in i en period av svåra prövningar för vårt land. Men att dessa prövningar kommer föda fram en rening och ett uppvaknande i församlingen. Det kommer inte längre att gå att vara mixad, att stå med en fot på varje sida. Du kommer tvingas att släppa taget och antingen bli helhjärtad eller att falla ifrån. Vilket det blir kommer att avgöra hur Guds kraft kan verka i ditt liv. Frågan är om du står på Guds sida eller på din egen. Jag vill göra allt jag kan för att leva nära Jesus och hans ord redan idag. Så att Jesu ljus i mitt liv kan leda så många som möjligt till honom. Och när det mörknar runt omkring så kan Jesu ljus i mig skina och ge hopp för det hopplösa och framtidstro för det utan framtid. Huvudpoängen med dagens bibelberättelse är väl egentligen hur Joshua för vidare Guds instruktioner till nästa generation. Men det jag fastnar för är brännoffer och gemenskapsoffer. Först kanske man ska säga något om offer i allmänhet. I Gamla testamentet är man mycket medveten om att allt som slaktas också innehåller liv. Därför var slakt något som var tvunget att ske under kontrollerade former och inför Guds ansikte, väl medvetet om att livet som offras återvänder till den gud som jätte. Alla offer är skuggbilder av det som komma skall. Gemenskapsoffret innebär att man inte bränner upp hela offerköttet utan sparar en del som man äter inför Gud tillsammans med prästerna och andra som närvarar. På hebreiska heter detta offer Shalem och kommer från samma rot som Shalom, som betyder fred och frid. Måltiden är utöver offret en av de allra tydligaste samhörighetsritualerna i Gamla Testamentet och är än idag oerhört grundläggande för mänsklig gemenskap. Den man vill lära känna och vara vän med äter man också tillsammans med. I gemenskapsoffret kopplas dessa båda saker, offret och måltiden, ihop. Det krävs offer för synd för att komma in i gemenskapen med Gud. Jag sa i början att alla offer i Gamla testamentet är skuggbilder av det som fullbordas i Jesus Kristus. Ett tydligt exempel är den kristna nattvarden som är en direkt återspegling av gemenskapsoffret. I nattvarden bekänner vi synd som vi tar emot förlåtelse för, vi fokuserar också på Jesus som vårt offerlamm och bekräftar sedan gemenskapen med Gud och varandra. Slutligen vill jag bara säga något kort om brännoffret. Till skillnad från gemenskapsoffret skulle allt nu brännas upp som en vällukt inför Guds ansikte. På första och andra templets tid förrättade man brännoffer morgon och kväll. Man började och slutade dagen med att ge allt till Gud. Ser du själv vilken skuggbild brännoffret skulle kunna vara för ditt och mitt andliga liv idag? Att börja och sluta varje dag med att ge Gud all ära, att offra lovets offer både morgon och kväll som en väldoft inför Guds ansikte. Kanske är detta en bra rutin att börja med just idag. Ge gärna efter mig. Kära Gud, tack för att du har gett mig gemenskap med dig genom din son Jesus Kristus. Förlåt mig för att jag inte alltid prioriterat att börja och sluta dagen inför ditt ansikte. Hjälp mig nu att skala bort dig i mitt liv som hindrar mig från att ge mitt allt till dig. Helige Ande, led mig i veckan som kommer. I Jesu namn jag ber. Amen. Mm.